Så där I en låda finns det fyra olika sorters spik. Nubb, kopparspik, pappersspik och sedan har vi dyckert. Hur många spik finns det i den här lådan? I lådan finns det 24 stycken kopparspik, vilket är 50 procent mer än antalet dyckert. Så den här talar inte om hur många eh, det finns av nubben till exempel. Så därför så räcker inte informationen i ett. Det jag kan räkna ut här det är ju att jag vet antalet kopparspik. Och jag kan räkna ut antal dyckertar. Det kan jag göra i ett. Men jag kan inte tala om hur många spikar det finns i den här lådan. Och Då vet jag här då att dyckertar och Kopparspiken utgör tillsammans 50 av spiken i lådan. Och Här blir det lite intressant. För att I ettan får jag veta att det finns 24 stycken kopparspik. och Det är 50 mer än antalet dyckertar. Så jag kan ju om jag vet antalet kopparspik räkna ut antalet dykertar. Och Jag vet också att dyckertarna och Kopparspiken utgör tillsammans 50% av antalet spik i lådan. Och Eftersom att jag kan då räkna ut antalet här uppe av de båda spikarna så kan jag också multiplicera med 2 här i informationen i 2 för att ge då totala antalet spik i lådan. Så svarsalternativet är C. Informationen i 1 tillsammans med informationen i 2 räcker för att lösa uppgiften.